Med gamla Highland Rover, en båt från Aberdeen. Vi låg ut i San Pedro och lasta gasolin. Där träffar jag i docka på Texas kontor. En man från San Francisco som hade mött min bror. Men det var inte detta jag skulle tala om. Det var om mannen själv och hans namn var Gustaf Blom. Jag smugglade åt honom en flaska Calvados. Han var från Västergöta men uppfödd i Borå. På 90-talet kom jag till New York som matros. Med Klara sa det Blom, det var en bark från Mönsterås. På Nordatlanten fick vi en snöstorm ifrån nord. Kaptenen styrman och det växlat allt gick överbord. Som jag var äldst i skansen så tog jag nu befäl och segla på kompassen till Newfoundland allt gick väl. Och när vi kom till New York så blev det rättegång. Men jag gick klar och seglade som båtsman till Björn. Jag kom med själva raschen. Jag reste för den skull. Som digger ut en aroma. Jag ville gräva guld. Jag grävde och jag vaskade. Jag skötte min affär. Så när jag kom till Melbourne, då var jag miljonär. Jag ville ut och segla. Jag ville lukta hav. Jag köpte mig en skonare till Queensland med begav. Jag började fiska pärlor. Jag tappade mitt guld. Förlorade en halv miljon blott för en kvinnas skull. Hon var från Fiji Island. Jag föll i hennes garn. Och tvillingar hon fick, det var två nästan svarta barn. Så kom den tredje pojken, men den man tror var vit. Jag for till San Francisco och tog pojken med mig dit. Där har jag nu min business, jag har ett slakteri. Butiken ville jag att pojken skulle stå butik. Men han sov alla dagar, han söp varenda natt. Hans hud var vit, hans ögon blå, men själen den var svart. Nu sitter han i sin utmärglad som ett lik. Och själv går jag och sörjer i min blodiga butik. Men mina svarta pojkar på Filips kära bror. Det plöjer söder havet blå och hedrar far och mor. Jag tänker på den tiden, jag längtar ner till dem. Det är ju nästan svarta, men det har ett lyckligt hem. En skiftning i kulören, det gör väl ingenting. Nej, hellre snälla svarta barn än